Stefan Romanen, Monetari, Paola Pelikonen med The First Black Viking, Salif Diop. Tyvärr åkte ju han ut, eller du åkte. Ja, jag åkte ut, En match fick jag, körde mot en stenhård ryss. Alltså jag var väl förberedd till den här galan, kondisen var på topp. Boxning, stående gamet var, han visste att jag var bra. Det var därför han fick dyka direkt. Jag såg en match han gjorde efteråt och kunde han stå hela matchen. Men fan, man lever, man lär. Jag kommer jobba lite på brottningen, take down defense när jag kommer hem. Och sen till VM, gå loss. Och sen tänker jag, alltså jag är duktig på att rusha folk. Det är svårt när man har jobbat med sådana bra brottare att de är snabba ner liksom. Så att jag kommer jobba på explosivitet och sen gå på och slita ner folk först istället för vänta. Om de är ryssar liksom. Så det blev en submission förlust. Ja. När jag såg avslutet, han var helt slut. Jag visste, alltså jag kan muskla mig igenom mycket. Han försökte cranka mig 2 gånger och jag skulle aldrig ge upp på det. Och jag tänkte så, om jag kan hålla till tredje ronden, då kommer han få trött och gå på nedtagningen och då kan jag börja köra. Men alltså han hade sån topptrick på mig. Så till slut gled rear naked in och då gick det som det gick. Men jag kände varje gång han inte fick in cranken så han pustade ut och jag kände trycket börja minska liksom. Men det var 2.15 i andra ronden så det var lite kvar alltså. Så. Så du bara ladda om för VM i Bahrain som är ungefär 5 månader. Ja. Vad kommer du jobba på nu? Är det fys och brottning som jag... Ja, alltså fys och brottning, alltså den stående delen är jag inte så orolig för. Men det är alltid kul. Jag tror brottningen för mig är, jag måste bara drilla sådana saker. Alltså jag har brottats, men när man drillar det mycket då sitter det där liksom pannbenet. Så det kommer bli det och mycket fys. Och sen, jag har en match mellan VM och sen kommer det att bli stenhård träning och gå in och köra. Men det är din första riktigt stora internationella MMA-turnering. Ja. Det är en väldigt bra erfarenhet. Vad tar du med dig härifrån? Alltså det jag tar med mig om att det man har liksom inte, det går inte att förbereda sig på samma sätt. För du vet inte vem du möter, så man måste... Alltså, ha en bred gameplan från början. Och jag visste inte riktigt vad jag skulle förvänta mig. Normalt går jag bara in och bangar loss liksom. Men folk är smarta här. Man ser att det handlar om taktik. Slåss säkert för att liksom avancera. Och avancerar så vill man inte vara skadad. Så att det är väl lite, alltså, bara mentalt förberedd på vad som väntar. Jag tycker det är alltid nice att bara säga okej, det enda jag behöver tänka är att jag måste veta att jag kan få vad som helst. Liksom. Och det handlar mycket om lottningen. Alltså det blir ju gynnsam om man inte har de här brottarryssarna eller någonting. Och jag som föredrar stående, jag har ingen emot liksom ground and pound och sådana saker. Men det blir jävligt tråkigt i MMA när det bara ska liggas och tryckas och liksom topposition. För att han rörde mig knappt liksom. Så att, det har varit en bra erfarenhet. Det var dock jobbigt. Jag ska hantera vattnet och maten bättre. För att vi som är tungviktare som får gå sist, alltså man var helt körd i slutet av dagen. Och det är så här, du dricker mycket vatten men du vill inte gå upp med plups i magen. Du käkar, du vill inte käka för mycket. Och sen, du vet, det är dålig luft, så att det ska jag definitivt göra, så man är ännu fräschare. Jag kände mig okej när jag gick in i ringen, men det, du vet, man blir sen. Vi ser fram emot att se dig igen. Ja. Följ Salif Diop, The First Black Viking från Pancrete på sociala medier. Tack för showen, tack för intervjun. Tack så fan. Vi ses i början. Yes, tack.